ska vi titta på nästa. I koordinatsystemet finns graferna till linjerna y är lika med 5 minus 2x, y är lika med x, y är lika med x minus 4 och y är lika med 3. Läs följande ekvationssystem med hjälp av graferna. Skulle vi kunna titta först på dem. Y är lika med 3. Okej, den här är ju y är lika med 3. Skulle kunna använda svart där. Y är lika med 3. Och sen den blåa började med 1, 2, 3, 4, negativ 4. Så det måste vara den blåa. Är ju y är lika med x minus 4. Och den här blir den orangea eller röda. Y är lika med 5 minus 2x. Okej, så för A, då har vi den röda och den svarta, alltså den punkten. Så har vi, vad är det för punkt? X är lika med 1, y är lika med 3. För B, har vi den svarta och den blåa, så vi pratar om den punkten. Vad är det för punkt? 3, 5, 7. Så x är lika med 7. Och sen y är lika med 3. Sen c. Ja, det här är c. Förlåt. Och b nu då. B är ju mellan blå och röd. Eller orange. Den där punkten så har vi x är lika med 3 och sen y är lika med negativ 1.